Klockan är 9. Alltså ni förstår inte hur trött jag är. Jag skulle egentligen gå upp klockan 8 för att jag skulle hinna fixa mig och äta frukost. För tanken var att jag skulle åka på second hand. Jag ska fortfarande göra det. Men jag tänkte vara där klockan 10 när de öppnar. Och det hinner jag nog inte nu. Jag går ju upp klockan 3 på dagen i vanliga fall. Så detta är tidigt. Jag har ju varit borta ett tag nu. Jag har inte vloggat på några veckor. Men det har bara liksom inte varit en bra tid. Det har inte hänt så jättemycket under tiden som jag har varit borta. Jag har fyllt år. Så jag har blivit 23. Gammal. Sen så har jag en jätterolig nyhet. Som jag tänkte att jag skulle prata om mer sen. När jag har lite mer tid att sitta ner och förklara. Nu är jag redo att åka. Här är mina kläder. Allting är nytt. Förutom skjortan. Här är påsen med grejerna som jag ska lämna tillbaka på H&M. Jag glömde kameran i lägenheten. Orkar inte gå upp nu. Klockan är över 10. Så jag får filma med mobilen. Så tanken nu är att jag ska på second hand. Jag har inte varit på second hand på skitlänge för att jag har inte tillgång till bil. För att Sebbe har ju den. Och han kommer typ aldrig hem innan klockan 5 för han jobbar allt över. Så idag ska vi på second hand faktiskt. För vi ska ju flytta och jag vill ha lite snygga grejer till nya lägenheten. Så jag ska in på Väla också. För att... Alltså den som står bredvid oss, han parkerar som jävla snopp. Går typ inte för ut bilen. Nej, men jag ska till Väla också för att jag har kläder på H&M som jag ska lämna tillbaka. Som jag egentligen skulle göra förra helgen, men det blev inte av. Jag har även ett par linser som jag ska hämta ut för att jag var på synundersökningen. Så vill jag ändra mitt abonnemang. Istället för 2 par glasögon så vill jag ha ett par glasögon och linser. För att jag hatar att använda glasögon, så varför ska jag ha 2 par? Så de måste jag hämta ut. Alltså idag när jag var här, alltså det var så mycket möbler här. Möbler som jag hade velat köpa, men det kan jag inte göra. Jag vet liksom inte mått och sånt här till nya lägenheten. Så jag köpte inga möbler. Men jag hittade lite grejer och jag hittade en snygg väska, så jag är ändå nöjd. Nu kör vi till Väla och lämnar tillbaka kläder och hämtar linser. Jag ska visa er mina second hand fynd. Men först så tänkte jag berätta den roliga nyheten. Vi ska flytta. Jag har ju sagt ett tag att jag inte trivs så bra i den här lägenheten. Och den är ju liten. Så jag har kollat runt mycket. Och det är ju inte lätt att hitta en hyreslägenhet som liksom inte är en etta och en tvåa. Jag har ju ändå lite så här krav när jag kollar runt liksom. Jag vill ha tvättmaskin och torktumlare. Jag vill ha diskmaskin. Lägenheten skulle vara större än det vi har nu. Och ja, alltså ni fattar. Förråd vill jag också ha. För förråd har vi ju inte nu. Så ändå lite så här krav. Så jag sökte en lägenhet. Var på plats 12 när jag sökte den. Så jag tänkte liksom, vi kommer inte få den. Men faktiskt, vi var på nummer 5 länge, sen var vi på nummer 3 länge och sen helt plötsligt så var vi på nummer 1 och vi fick lägenheten. Så vi ska flytta
till en annan trea på 89 kvadrat. Så det är ändå rätt stor skillnad jämfört med nu, för den här är på 65. Ja, en balkong, stor inglasad balkong på 12 kvadrat. Bara det gör ju jättestor skillnad. Det är ju som ett extra rum. Och det kommer vi liksom kunna nyttja även på vintern. För vi har tänkt att ha en sån här värmegrej där ute så att man kan sitta där. Ja, vi flyttar första juni. Första juni flyttar vi. Och ja, två toaletter kommer vi ha. Fattar, så nice. Separat kök. Stora rum, liksom två stora sovrum, stort vardagsrum. Nu har vi har inte varit och kollat på lägenheten, för på grund av corona så håller de inga visningar, typ ingen håller några visningar. Så att vi har ju fått titta på planlösningen och sen har vi fått se bilder. Så det är lite så här tråkigt, för att jag hade velat se hur det ser ut. Men ja, vi får vänta tills den första, när vi flyttar in, och så får vi se hur det ser ut då. Men utifrån vad vi har sett från bilder och så här, så ska det inte vara några konstigheter. Det var ju samma sak med den här lägenheten. Vi kollade inte på den innan vi flyttade in här heller. Men ja, vi ska flytta till en större lägenhet. Och vi kom till och med undan med billigare hyra än vad vi har här. Så det är verkligen, alltså, skitbra. Mycket större, bättre lägenhet för en billigare peng. Så det är, och närmare centrum. Vi ska inte flytta jättelångt bort. Vi ska flytta typ 2 kilometer härifrån. Och det var så en av grejerna, vi kunde inte så här flytta var som helst. För att vi vill inte typ behöva fixa med bil och så här. För om vi flyttar för långt bort så har jag för långt till jobbet och då kan inte jag cykla. Då behöver jag också bil. Så det var lite sådana grejer också. Men ja. Den här lägenheten är inte långt härifrån. Så det kommer hända. Jag kommer göra flyttvlogg när vi flyttar, så ni får vara med och se. Och se den nya lägenheten. Men som sagt, det är lite tid kvar. Vi ska flytta då första veckan i juni. Ta allting den veckan. Och sen så har vi kvar den här lägenheten hela den månaden. Och då ska vi fixa här, för här är lite saker som behövs fixas innan besiktning och så här. Är du taggad, Emma? Svar nej. Om ni undrar varför det ser väldigt konstigt ut här i vardagsrummet. Vi har fått dela på soffan, för Siri kissade. Egentligen på mitt täcke, men det rann igenom så det hamnade i soffan. Så vi var både där och där. Här har vi helt fått bort lukten. Men där är lite så suspekt ännu. Så jag får fortsätta städa där. Vad gör du? Hej! Hej! Jag har så mycket tvätt. Måste tvätta arbetskläder, för jag gjorde inte det förra veckan. För det tar upp en hel maskin. Sen så har vi lakan som måste tvättas. Och sen har vi kläder. Och massa annat. Där ska man hinna allt. Just det. Jag ska visa er mina second hand fynd. Jag köpte 3 krukor. Den här, för att den hade lite så här roligt mönster. Jag tycker ju om när saker är typ så här beige och går i samma färg, men att det är någonting lite spännande på. Jag köpte denna krukan. Och den här tänker jag att jag ska måla om till typ beige eller brun. Sen så köpte jag denna krukan. Den passar in i min lilla inredning. Sen så hittade jag den här. Den här väskan för 69 kronor. Jag tyckte den var jättefin. Så den slog jag till med. Hej, Selma. Jag ska inte plocka upp det. Men jag får lägga ner den först.
Kan du inte lägga den blöta? Det kommer mögla i soffan om du fortsätter göra så. Det är redan kiss och bajs i soffan, Sebastian. Du behöver inte mögla. Hej. Hej lilla misen. Så att du är. Jag köpte nya kuddar på Jysk när de hade extra priest. Så jag köpte två sådana här. Vi har en sån här sedan innan. Så det här lite mönster. Sen köpte jag denna. Tyckte den var fin också. Och sen så köpte jag en till sån här. För en sån har vi också. Den här walking closeten är... Ja. Den är som den är. Oj, nu kom Siri också. Såklart för att den robotdammsugaren börjar fungera. Oj jävlar, kolla så mycket hår där är på. Där under på dammsugar munstycket. Kolla på min orkidé. Alltså jag fick den här när jag fyllde år. Av min farmor och farfar. Och alltså jag trodde typ den skulle dö. Efter två dagar. Men jag bytte kruka så att den kan dricka vatten underifrån. Och kolla, alltså det kommer snart. Kommer en ny blomma där. Alltså. Jag är stolt över mig själv att jag har lyckats hålla denna vid liv och att det snart kommer komma en ny blomma. Jag behöver kolla om den behöver en vatten. Den är ganska torr. Vi behöver vattna den. Jag, oh gud, när vi har flyttat så ska jag köpa fröer och så ska jag börja plantera mina egna växter. Vår lägenhet ska bli en djungel. Jag har en annan växt som har växt jättemycket. Elefantöronen. Den här har blivit alltså jättestor. Jag har precis planterat om den till en större kruka. Sen den här börjar också bli jättestor. Sen här så har jag planterat små tomatfröer. Jag tog liksom kärnor från alltså tomater som vi hade. Så jag vet inte om det kommer bli någonting av dem. Det är inte säkert. Det är lördag då? Ja. Alltså kolla. Siri. Hon får knappt plats där uppe. Hur går det för dig? Men jag tar lite paus. Men för jag ska kolla igenom en föreläsning nu innan jag ska göra den andra delen. Mm. Har du tagit ut flätan och skägget? Nej. Den lossa. Ja, synd. Mm. Det är jag när jag sitter och skickar TikToks till dig när jag har rast klockan 4. Det här var vi, fast tvärtom innan. Ja. Vi ska kamma misarna lite. Så då? Jag pratar med misarna. Så du inte med innan där? Ja, det gjorde jag. Vadå? Jag undrade varför du har lagt in en tom förpackning med mazariner i förrådet. Jag hade inte lagt in det. Jag hade faktiskt inte tagit ut det. Okej? Okay? Så egentligen inte som jag hade lagt in det, utan jag har bara lämnat det. Okej. Okay. Så då är det inte lika illa, eller hur? Nej, okej. Okay. Oj. Oj. Ditt lilla huvud. Ditt lilla huvud. Lilla Sema huvudet. Lilla Sema huvudet, lilla Siri. Kan man få ta lite här runt om. Oj, oj, oj. Oj, vad skönt. Det var skönt. Vi ska till Donken, köpa mat, äta maten, sen ska vi på Maxi och handla mat. Yes! Yes! Ska vi ta med er? Va? Ska ni vara med? Jag glömde växlar. Jag kommer bara klippa bort dem. Jag kommer bara inre. Ja, ska den stanna här? Mathall, en massa snabbnudlar,
en tofu, fläskytterfilé, en ost och så kom jag på att vi glömde köpa kex. Sådan Sebastian. Vadå? Vi köpte inga kex. Nej. Det var tråkigt, Selma. Det var tråkigt. Ja. Såna här städgrejer. Och batterier. För batterierna i fjärrkontrollen i sovrummet har tagits ut för jättelänge sedan. Så vi har typ inte kunnat använda den här tvn. Bara för det. Mm. Vad fick du i födelsedagspresent av mig? Vad fick jag i födelsedagspresent av dig? Ja, kolla här. Wow, ett kylskåp. Ja. Nice. Kolla vad jag hittar i soffan. Hon ligger alltid och använder kuddar precis som en människa. Vet ni vad? Det här får faktiskt vara slutet på vloggen. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Jag ska fortsätta och hålla er uppdaterade på mitt liv och med vloggar här på kanalen i fortsättningen. Ja, och jag hoppas inte att det har gjort allt för stor skillnad att jag försvann ett litet tag. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hej då!